Bland idolsteg. Put on my blue suede shoes and I... Och med guldbiljetten i kragen fortsatte promenaden till slutaudition i Stockholm. Fantastiskt, du har soul ända in i benmärgen. Men när kvalplatserna skulle delas ut kunde juryn inte bestämma sig. För den som kommer välja vem av er som kommer till slut vara i kvalet i tittarna. Svenska folket däremot tvekade inte. Du är med idag. Och Kalle röstades in i kvalet med buller och bång. Välkommen Kalle! Du har en fantastisk röst. Och återigen visade tittarna sitt stöd. Kalle! Från Nickes ikväll så tror jag att jag behöver ha roligt. Jag behöver visa att jag har roligt. Kanske skaka lite på rumpan. Oho, det väntar vi på Kalle med Destiny Calling. Publiken ger ovationer.